Free agents eller arbetslösa spelare som jag säger är min nya favoritgrej i karriärläge. De är alltid helt gratis så ledningen tycker om varenda köp. Och ibland kan man till och med få riktigt sjuka deals. Men idag vill jag se, kan man vinna Champions League med ett lag fullt av free agents? Men för att detta ska bli lite roligare så ska vi spela med ett allsvenskan lag. Och det är AIK. Jag tror att det är hyfsat. Aha. Oj. Oj, oj, varför är alla typ skytteratade? Vi har dock John Guidetti! Vänta, jag visste inte att han fortfarande spelade. Mannen, han startar direkt! Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy, det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker, såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Dessutom, vi har 7 miljoner budget, men vi får inte lägga en enda krona av dessa på att köpa nya spelare. Utan vi måste direkt gå in och kolla på obundna spelare. Och det känns som att alla här borde egentligen hjälpa oss. Jag gillar att kolla på dessa statsen här. Vänta, det här är Afif från World Cup. Vi scoutar honom och lägger honom där direkt. Luis Malagón från förra videon med Jökeres. King, jag saknat honom. Hashtag Reuna. Okej, jag har hittat en massa av dessa spelarna. Och som ni ser, typ alla här är mexikanare. För den mexikanska ligan finns inte i FC. Så alla blir arbetslösa bara. Men det, vi kommer abusa det. Så med det, vi har nu en massa nya AIK-spelare. Och typ alla dessa kommer in i startelvan direkt. Den här Luis Chavez var också tydligen värd typ 20 miljoner redan. Och ingen klubb har köpt honom. Det är flipping sinne. Kolla, 18 miljoner. Mannen, vilket köp! 21 miljoner i handvärd. Den här Marcelo Ruiz 11 miljoner. Man, det här obundna spelare är ett sånt lifehack actually. Vi fick inte den här Ruiz, men fortfarande, laget har gått från detta AIK till detta redan. Alltså, och ingen noll kronor spenderade by the way. Jag menar, jag har ju pluggat på KTH ekonomi, så det är så vi jobbar här på Squarekanalen. Prenumerera. Så vi spelar klart första säsongen med AIK. Och vem kunde tro det? Vi vann allsvenskan. Jag menar, kolla detta laget AIK har. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 guldspelare, okej? Okay? Jag vet inte en enda vanlig guldspelare i allsvenskan. Jag tror att det är Christiansen. Och sen är det typ allt. Men lyckas vi vinna Sverigecupen? Värnamo vinner. Var går vi ut någonstans? Vi har... Oh my god, vad sämst! Men innan vi hoppar över till säsong 2, fick Guidetti något mål överhuvudtaget? 3 mål och 3 assister är bra. Och jag vill bara säga en snabb shoutout till min TikTok och min Instagram. Om ni inte redan följer mig där, gör det. För jag lägger upp jätteroligt content. Och på Instagram kommer jag snart lägga upp min andra reel någonsin. Så om ni gillar den här första som jag gjorde med The Goat Ronaldo, så kommer ni gilla denna ännu mer. Det är historiskt. Gå in och följ mig. Så nu, det är faktiskt jätteovanligt att se att ledningen inte hatar mig i början av en säsong. Jag tycker redan om AIK. Ni vet redan, det första jag vill göra är att gå in och kolla vilka obundna spelare vi har. Och det är mest mexikanare och Qatar-spelare fortfarande. Samuel Gustafsson. Oh, kolla potentialstatsen. Scoutar honom direkt. Det var nu vi också fick vårt första bud på en av våra arbetslösa spelare. Men nej, nej, nej. Jag menar, vad ska vi ens med pengarna till? Och dessutom, den här Alvaro Aguardo. Han har redan ett jobb, så det är olagligt för oss att köpa honom. Så vi har fått tillbaka scoutningarna och vi ser några. En 77-ratad högerytter med 92 pace. Delegerar kontraktet direkt. Samuel Gustafsson, en svensk 75-ratad. Han är 29 år gammal, men strunt samma. Det är bra att ha en CDM. Och en labrador. Så det här var laget vi hade för säsong 1. Det här är laget vi har nu med nya spelare. Så det var dags att simulera denna säsongen. Denna säsongen kom AIK bara 2 i allsvenskan. Men det var åtminstone dags för Champions League och vi tog oss inte vidare. Mot FCSB. Vad är det för svensk internetbank looking ass? Åtminstone så får vi spela Europa League. Och vi behövde också by the way gå och sälja Guidetti. För han höll på att få mig sparkad, literally. Och i Champions League... Alltså, vi spelar lika mot Brönnby. Det här kanske inte... Men Sverigecupen kan rädda oss. Och den har vi vunnit! Okej, så det är en trofé. Malmö, vi slår ut dem. Nice. Kommer jag få sparken? Jag vet inte. Jag förtjänar en annan chans. Tack, AIK!
Men denna säsongen händer det något jätteviktigt. Jag satt bara och kollade igenom de obundna spelarna och helt plötsligt så bara testade jag att söka på nationalitet också. Vänta, va? Vänta, den här killen är inte med... Vänta, va? Kommer upp andra spel... Vänta, de här killarna är inte med när man bara söker på vanliga, på obundna. Måste man söka på länder också? Bro, jag visste inte... Jag visste... Varför har ingen sagt det? Så om jag söker på... Oh my god, om jag söker på Frankrike och sen så bara kollar jag så här. Bror, what? Så jag har hittat dessa. Aha, de var inte, okej, okay, alla var typ silver. Så vi hittar bara två spelare denna säsongen. Han här och han här. Och just det också, jag sitter här och simulerar genom säsongen. Och kolla vår nästa match, boys. Kolla denna match vi kommer spela nu. Liverpool i åttondelsfinalen av Conference League. För Liverpool, vad gör ni här? Washed up, de möter AIK. Och jag vet att de kommer flexa när de vinner mot oss. Och vi har redan gjort ett mål mot dem. En målsättning för att jag inte ska få sparken är att komma till kvartsfinal. Så vi måste vinna mot Liverpool. Vi har dock en 82-rated striker, en Huerta. Vi har ganska många bra spelare faktiskt. Well, säg det Febbe Ronaldo. Inshallah. Tack så mycket. Liverpool, här kommer vi. Bror, Liverpool är washed up. Hur, det är knappt att de vinner. Och efter denna sjuka säsongen för AIK så lyckas vi ett vinna allsvenskan, okej? Okay? Sverigecupen, vi vinner den mot Norrköping. Lyssna här boys, lyssna här. Och sen, vi spelar Conference League, men fortfarande, vi tar oss och vinner gruppen. Men det är två troféer. Plus vi kommer få spela Conference League. Om vi vinner det tror jag vi får spela Europa League också. Det här har varit en sjuk säsong för AIK dock. Den bästa hittills. Jag glömde kolla vem som blir målskytt. Egentligen spelar dock inte jättestor roll. Det som spelar roll är att vi har en 84... Vi har Fodder, vänsterytter, plus en 84 Sanchez, en 83 Quinones. Och kolla, alltså hela detta laget ser sjukt ut. Plus, vi har en 74-rated supersub som är skadad i och för sig, men ändå. Så nu, början av säsongen, ni vet direkt vad vi kommer göra, boys. Så boys, jag tror att vi har slayat lite. Kolla vilka spelare jag har hittat. Jag har hittat Hatteboer och Bakayoko och den här Armstrong. Och jag har en sjuk evolution på honom på Per Olof to Glory-kontot. Men problemet är, vi vet inte hur vilken lön de ska ha förutom Hatteboer som är 77 rated. Det där är svinbra dock. Vi delegerar det. Problemet är dessa spelarna, om vi budar för lågt så kommer de bli jättearga och bara gå ut direkt. Så jag vet inte riktigt. Bakayoko vill jag verkligen ha dock. En BBC. Vi får nog kontakt om kontrakt. Ja, de säger det lönen själva. Perfekt. Vi godtar det. Men nu, vilken rating är han? Kom igen Bakayoko för AIK. Han har spelat i Chelsea och Milan. Vilken rating? Kommer han starta? Förmodligen inte. Är han 77? Jag gissar 76. 76 gissar jag. Flip sake. Han är silver. Han är sämst, actually. Vi behövde quickscopa. Vissa träffade jag. Och vissa missade jag. Men det är så det är. Det är så det är. Okej, jag förstår inte detta. Vi är slutet av säsongen nu. Och som ni ser, det är Champions League. Och vi kommer typ gå vidare. Men varför är vi i Champions League helt plötsligt? För vi började i Conference League och vann förmodligen gruppen. Och sen bara är vi i Champions League. Ska vi inte spela till finalen av Conference League eller någonting? Men innan vi spelar den här sista matchen som är avgörande, allsvenskan... No way, vi kommer två för första gången. Sverigecupen, vi vinner den. Och så vi har en trofé i alla fall. Och ledningen verkar gilla mig. Men med det sagt, denna... Kolla detta laget! Vår striker, 86-rated, har gjort 30 mål och 14 assister. Man, det här... Vi är för bra för allsvenskan. Vi borde spela i Premier League. Men nu, så om vi spelar lika mot Juventus, vilket är omöjligt. Men om vi gör det, så kommer vi gå vidare garanterat. No way, okej, det där, okej, så vi är med Champions League. Okej, nästa säsong är det Champions League, boys. Oh my god. Okej, det är nu dags för den viktigaste säsongen, boys. Och jag tror, alltså hittills har vi inte hittat någon jättebra arbetslagsspelare. Först nu. För kolla här boys, jag hittade en Radovan Novak, 85-rated 20-åring. Han är kontaktad av Juventus. Han ska vara värd 66 miljoner. Men men ingen har köpt honom. Förlåt? Men som ni ser, vi hittade en massa. Den här killen har spelat i Aston Villa förut, i Premier League. Vi har också en
En Meyer spelar inte jättestor roll. Den här Daniel Maldini, vi börjar äntligen se spelare med riktiga in-game faces. Och den här Tiziano Gallo, som ni ser, han har sjuka potentiella stats här. Jag tror vi också har någon annan. Bolingoli. Bolingoli, what the hell. Så jag går och köper alla dessa spelarna och jag har märkt att runt 10 000 som lön, de springer i alla fall inte ut när man budar det, så det är det som räknas, boys. Nej! No bug! Men denna säsongen hade vi några problem. Det första var att vi mötte Leipzig i åttondelsfinalen. Det andra är att Juventus på något sätt lyckades köpa vår 86-åriga mittfältare Sanchez. Det var tydligen någon utköpsklausul på honom och jag kunde inte göra någonting åt det. Så vi sålde honom, åtminstone så har vi 100 miljoner nu, yay! Vi har inget mittfält längre. Den här Ashton har jättebra potential, men han har ingen skärpa alls. Det är hemmamatch, så vi har lite potential i alla fall. Kom igen nu, vi möter Leipzig. Kom igen nu, hörni. Så viktigt, så actually så viktigt just nu. Och så match nummer 2 mot Leipzig, andra läget. Det här kommer vara jobbigt. De har, by the way, Jackson van de Ven på mittback, Ibanez. Det är definitivt många högt ratade spelare, jag vet det. Okej, vågar vi snabbt simulera borta match mot Leipzig? Okej, vi måste göra det. Vi har inget val, vi måste göra det. Boom. Por favor, bombo klart. Vi är vidare till kvartsfinalen i Champions League, boys. Vi är so back. We are so back just nu. Låt det bara vara inget jobbigt lag. Det är Napoli. Vi är så cooked just nu. Napoli först 2-0. Mamma mia. Mamma mia. Och så köper Juventus vår en. Varför Maldini alltid ur kondition? Bror, sluta åka till McDonald's, jag ber dig. De har by the way, varför har de inte sålt någon av Kvaradona eller Osimhen? Napoli, ni är såna sweats. De är såna tryhards. Okej, vi simulerar. Vi är cooked, hörni. Vi kommer inte vinna mot... Oh, wow! De kunde inte skona oss. Slutet av karriären och 93 rate av vänsterytter. Vår högerytter gjorde 23 mål, vår strike gjorde 23 mål. Alltså, hur kan vi inte komma längre? För jag menar, vi vinner Allsvenskan, det är ännu en cup. Ännu en Sverige-cup. Och i Conference League så... toppar vi gruppen igen. Så jag vet inte, kommer vi hoppa nu till Champions League direkt? Eller vad, jag förstår inte vad det som händer. Men nu, om vi inte får någon sjuk spelare nu, vi snackar typ 85 rated startspelare från arbetslösa, då vet jag inte längre. Då är det dött. Förra säsongen var jag tydligen så bra att jag fick månadens tränare. Jag menar, hur nice är inte det? Är det Henning Berg, det måste vara vi. Jag vann årets tränare. Mannen i AIK. Var det ingen i hela andra världen som kunde vinna den? Okej, vi tar det. Så först och främst vill jag tacka min familj. Jag vill tacka mamma. Jag är klar, menar jag. Jag är klar. Well, just nu så är detta laget helt sjukt. Huerta är typ prime Cristiano Ronaldo. Vår striker är 90-rated galning. Och sen så... slutar de bra spelarna. Men vi är i finalen av Conference League och vi möter PSV. Jag vet inte, alltså... Okej, de har inte jättebra lag. Jag trodde att vi skulle komma till Champions League. Men om vi vinner denna, det är inte lika bra som Champions League. Men vi kan ju inte torska mot PSV. Vi har vunnit Conference League. AIK! Det där är cold. Det där är ice cold. Problemet är nu dock, som ni ser, har en massa av våra spelares kontrakt snart gått ut. Jag tror att de kan gå gratis till vem som helst. Och jag kan inte förnya dem. Han vill inte ens ha någon förnyring. Så... det här är lite jobbigt. Jag kan inte förnya. Flip. Det här är vad vi game-endade. Det här är vad vi Fortnite-downade. Ja, de börjar gå nu. Nej.
Japp, det är vår 83 rated mittback. Jag vet att det är en dålig förhandling, men vad ska jag... Jag kan inte göra någonting åt det, AIK! Luis Chavez, såklart vår mittfältare, vår sista bra mittfältare. Oh my god. Jag tog in er till min familj. Jag gav er mat, ett hem och tak och bo under, och de lämnar mig nu. Det här är allting vi har kvar. Och dessutom Maldini, vår striker 90 rated, den här högerytten. Alla kommer försvinna om 4 månader när transferfönstret öppnas och när deras kontrakt går ut. Som tur är så har vi ett sista försök mot Rakov. Okej, boys. Så boys, okej, vi vinner 3-0 mot första och det är bortamatchen. Okej, vänta, vad är det ens? Det är kvalificeringsrundan, det säger en del. Det förklarar varför vi ens möter Rakov. Vi vinner väl bortamatchen också. Det var väldigt nära. För nära. Men vi är med i Champions League. Vår sista chans. Vad har ledningen? Tro mig, jag försöker. Ni är idioter själva dock. Okej, det är direkt. Okej. Celtic först. Åh, kolla vår grupp! Bayern och... Nej, UEFA vill inte se oss lyckas. Och vi spelar lika mot Celtic. Nej. Det är kört, broder. Det är kört. Och vi vinner mot Bayern. Vad är det som händer? Vad är det som händer just nu? Okej, vi är i alla fall två. Vi är två. Det är okej. Så om vi spelar lika. Så länge vi inte torskar mot det här United. Vilka har dem? Deras lag är sämst. Deras lag är actually bäst på jorden. Manchester United har det bästa laget någonsin. Och det är därför de vinner. Det är det. Vi kan inte spela lika mot Celtic. Det är där vi förlorar. Okej, borta match mot United. Jag tror att United kan crumbla under den pressen. Vi behöver bara att Bayern München på något sätt förlorar mot Celtic. Oh my god, de är faktiskt bra. United är faktiskt bra. Okej, den här Bayern-matchen, den här är så viktig. För jag tror om vi måste vinna denna och mot Celtic. Japp, vi måste vinna denna matchen. Kom igen nu, Huerta. Vi har mycket kvalitet i laget. Vi måste ta hem detta. De har ett sånt, det är så orättvist lag de har. Men vi har vunnit en gång, vi kan göra det igen. Okej. Okej, om Bayern München vinner så är allting kört. Men vi måste vinna mot Celtic. Vi är AIK-mannen, vi kan ta en för alla eller alla för en. Och sen nu, vi behöver bara se så att Bayern München inte vann. Kan vi se det? Ja! Oh my god. Okej, vi är med. Sista säsongen nu. Vi går vidare i Champions League, boys. Vi är med. Så denna säsongen, det här är sista chansen. Vi är med i Champions League åtminstone. Vi möter Milan. Vi har mött svårare klubbar. Bayern München är en svårare klubb. Och vårt lag, kolla. Jag kommer simulera några dagar. Och sen hela laget kommer försvinna. Kolla. Boom. De torskar. Det är fatalities höger och vänster. Vi har en 58 rated striker numera. Kul. Arbetslösa spelare. Det är allra sista chansen vi har, boys. Om någon i vår klubb blir skadad, då kan vi inte ens spela mer. Det här är läsk... Det här är Salahs region. Det här är Mohamed Salahs region. Det kan inte vara något annat. Jag tror att det är det, boys. Så det här är laget... Vad har vi fått alla dessa regions ifrån? Men som ni ser, vi har en Kovacic och Varane, för de hade slut på kontrakt, vilket är riktigt, riktigt nice. Så det här är laget vi kör med. Och det här är laget vi måste vinna Champions League med. Okej, jag är redo. Jag vet att vi klarar detta, jag vet att vi kan ha detta. Milan, är ni redo? Det var de. De var redo. Okej, åttondelsfinalen. Har de Højlund och de har Larsson? No way. Okej, vi simulerar bara. Jag vill inte snabbt simulera mot Milan. Det är farligt. Och sen så kraschade spelet. Jaha. Okej, vi är här igen. Jag tror inte vi simulerar. Vi spelade lika mot dem förra gången också. Eller förra matchen. Oh my god. Och vår striker är skadad nu också. Varför kraschade inte nu då? Ja, bror, du och jag. När hela världen... Åh, så där! Alltså, tar Milan ut oss! Flipsake! Vi hade dock behövt möta City, Liverpool, PSG.
Wow, vilka lag som är kvar. Men boys, jag tycker ändå att vi kom ganska långt. Så det är bara otur att hela vår klubb såldes. Literally varenda spelare såldes typ. Kommentera om ni skulle vilja se mig göra detta igen med något annat lag. För det här är... AIK är sämst. Jag har varit Skår. Tack så mycket för att ni kollade igenom hela videon. Det här var dagens kommentar. Ha det så jättebra i Europa. Och hej då.